Hej allihopa, nu är Dogge tillbaks, men när vi är ute så tänkte jag visa någonting som jag ritade. Som jag ska ge till en lärare nu i höst, som heter Gunilla. Du kommer få se den här i höst då, Gunilla, om du ser den här videon. Ja, jag ser så här till henne. Gunilla är grym. Ja, har jag skrivit här. Eller ritat har jag gjort också. Det här tog nästan en timme att göra. För jag behövde göra massa detaljer och det på det här. Ja, så. Ja, jag är nöjd. Ja. Det ska hon få nu när skolan börjar. Ja, jag kände bara för att jag ger en bild till någon. För det finns någon som ger bilder till vissa där och vissa elever. Så det, ja. Ja, det var det jag ville visa. Gilla, kommentera, prenumerera, se på vinklar om det. Så missar ni aldrig nästa video. Kommentera om ni vill att jag ska visa något annat jag ska ge till någon. Eller något annat, vi får se. Gilla, kommentera, prenumerera, se på vinklar om det. Så missar ni aldrig nästa video. Ha det bra, hej då.